Jag kan berätta lite hur läget är. Allt är perfekt faktiskt. Bra läger. Fantastiskt väder har det varit förutom idag. Så att allt är på topp. Hur är det lagom bara att vara under tak? Ja, faktiskt. Bra att vi har friends. Det här blir ju ditt första mästerskap. Vet du vad som väntar? Vad som förväntas? Ja, det ska bli kul i alla fall. Det vet jag. Eftersom alla har sagt så mycket om EM och VM. Liksom, så att det blir min första. Jätteroligt för mig. Hur har du följt tidigare mästerskap? På TV, va? Mycket, eller? Var du engagerad? Ja, jag var faktiskt engagerad. Tyckte det var roligt. Det hände grejer hela tiden. Det är något speciellt som du minns av mästerskapen när du blickar tillbaka? Ja, minns jag. Nej, ingenting speciellt. Du har sett Turkiets match för dig, eller? Eller Sveriges? Ja, lite grann faktiskt. Turkiet har inte varit med ganska... De har inte varit med länge nu. Ja, så att... Hur känner du inför din egen situation då, så som det ser ut? Vad kan ett mästerskap betyda för dig? Det kan betyda ganska mycket faktiskt för min del. Så att, till exempel vadå? Klubben har försökt sälja mig så att det kan vara en fördel för dem. Är du sugen på att göra någonting annat än spela i något annat land än Turkiet den här gången? Jag har inte bestämt mig ännu, så att vi får se. Vi får se. Men du känner att du kanske vill byta miljö? Det kan bli. Hur bra är detta svenska laget som du ser det? Ja, vi är bra faktiskt. Vi såg det mot Danmark också. Att vi, när vi vill så kan vi mycket. Och jag hoppas att det blir samma sak i EM också. Vi är inte direkt favoriter, men vi ska kämpa. Det vi såg mot Danmark var ju kanske något försiktigare modell och sådär. Åtminstone på bortaplan mot bra motstånd. Är det som du tycker är den modell vi ska använda oss av i EM? Ja, det beror på hur vi spelar. Liksom. Sådana turneringsmatcher tror jag att vi klarar av det riktigt bra. Vilka är favoriter igen? Vi. Du sa ju precis att vi inte var det. Nu är vi det. Bra, jag litar på det.